Nej, kör du. Jag filmar. Har du sett när man gör så här? Och så lägger han sig. Ja. Fast som att fasa. Mm. Och den sitter bara på en. Han bara flinar den igen. Magnus som sitter och gärna. Ja. Nej. Vad är det han gör? Vi kan bara ta sin egen skruv och sörja. Ja.